Det där var Chemical Brothers egen Life is Sweet. Men Tom och Eddie kanske ändå mest berömda för sina egensinniga remixar av till exempel Prodigy och Primal Scream. Och just det där med remixar, det har blivit en stor och lönsam del i discjockeyns arbete. Kolla till exempel in den här CD-singeln som jag har med mig. Static Safe Mix, Late Night Mix, Different Vibe Mix. Mix. Ja, du förstår vad jag menar. Här har vi alltså 7 olika versioner, samma låt på en och samma CD-singel. En av Sveriges mest efterfrågade och framgångsrika remixare, han bor här i Göteborg. Han heter Pierre Jarksten och han finns nere i en källare där han sitter och gör om svenska artisters musik så att det ska passa för våra dansgolv. Ja du Pierre, nu är det remixdags. Vad har du där? Ja, jag har en DAT från Dr. Alban med Born in Africa på. Det enda jag tar loss är själva sången från datten. Stoppar in i min dator och börjar jobba och gör helt egna musikbakgrunder till själva. Det är det som är att remixa? Det är det som är att remixa. Remixa tycker jag är jätteroligt. Man kan göra så mycket och kravet blir ganska brett så att säga. Det finns nästan inga krav utan jag gör det som jag vill och tycker det är kul. Sen om det säljer eller inte, eller om det spelas på radio eller inte, spelar inte så stor roll, utan det handlar mer om att få en bra sak för just dansgolvet. Okej, nu har vi tagit sången från ett band in i datorn, snabbat upp den och lagt den i ett musikprogram. Vad är nästa steg då? Ja, nu börjar vi plocka harmonierna och ljuden då, så att jag börjar med ett pianljud här. Så det är dags för musik nu? Nu ska det bli musik av det, ja. Nu sätter jag på datorn och spelar in. Nu har jag spelat in det. Ska bara vara den lilla biten? Ja, den kan jag nu kopiera upp så. Nu kanske vi ska lägga på ett par trummor. Så vi ett basljud, spelar vi in det. Här har vi en runda bas, här klipper vi på samma sätt. Hur mycket går det efter vad som får ditt hjärta att slå fortare? Hela tiden gör jag det. Jag försöker göra det som jag tycker om, min vinkling på produktionen. Så att hela tiden gör jag någonting jag tycker om. Men sen, ja som sagt, om jag sen tycker om att lyssna på den hemma eller om jag tycker om att gå ut och dansa till den. Jag försöker hela tiden göra någonting jag tycker om, självklart. Nu har jag då en väldigt enkel demo, snabbt genomförd, inte mixat eller någonting utan helt, ja, som den är helt enkelt. Ja, det är väldigt industriell känsla när du sitter och lägger in grejerna så. Det är väldigt snabba ryck och ja, ganska klassiska saker du lägger in. Ja, detta gjorde jag på vad kan man kalla ren rutin. Jag vet var ljuden ligger och jag vet hur de låter. Det är inte speciellt originellt just nu. Men om jag får jobba med denna saken i ungefär en dag så har du en mycket bättre grund som kanske inte hinner bli färdig då, utan det tar oftast ett par dagar att göra en remix. Okej. Nu vet vi hur man kan göra en remix. Men är det någon som har fattat vad det är till för? Varför lägger skivbolagen ner en sån enorm massa pengar på det? Varför får man 51 versioner av samma låt på en och samma singel? I don't know. It's something that, I don't know, I've never really seen the point of it. But having been a remixer, that's my bread and butter. So that's my job. So I don't know why the record companies do it. It's some sort of marketing thing for them. But I'm glad they do because it gives people like me a job. Det har gått lite galenskap egentligen i att man ska ha 6 eller 7 olika remixer på en singel som man gör. Again, I really hate those, they take Michael Jackson records and just speed them up. And, time stretch the vocals and just put a kick drum on it. And it's like, don't bother.
Om artisten då inte lyckas göra någonting som uppskattas eller fungerar på dansgolven, det är därför man tar till sig en DJ. Då kanske man skulle fråga sig om de inte skulle ha låtit sig produceras av den här DJ:n, producenten från början.